diagnoz 3, jak ska igenom alla uppgifterna här nu då. Vi tar uppgift 1, förenkla. Vi börjar med A. Vi har 3x, addera med 5x, subtrahera med x. Då har vi x allihopa, så har vi 8x, subtrahera med x, så har vi 7x. Vi tittar på B. 7x minus 4 minus 2x plus 1. Vi kan bara samla de som är lika, till exempel 7x och negativ 2x. Vi skriver dem. 7x minus 2x. Sen vi har negativ 4 plus 1. Här är 5x. Och den här blir negativ 3.